Hej hörni, varmt välkomna till Växjöpodden. Ännu ett digitalt avsnitt med corona-avstånd. Hej Anna! Hej Ulf, hur mår du? Ja, det är lite upp och ner. Tror ju att jag har fått covid, men jag är inte riktigt säker. För testet som jag tog visade negativt, men jag har inte mått så bra den senaste veckan. Det kan jag inte säga. Nu är ju inte allt covid, men med tanke på att andra familjemedlemmar har covid hemma hos dig så är väl kanske sannolikheten ganska stor. Ja, om inte åtminstone. Annat det... ja, förlåt. Statistiken säger ju att det är 40% risk att man får covid om en annan person i hushållet har det. Så att, det är ju ganska stor risk. Jag undslapp ju första gången när Jonas hade det, men andra gången... när jag fick det så undslapp inte Jonas. Så kan man säga. Nej. Så han har haft det två gånger här hemma. Men du, man kan ju nästan, alltså, nu pratar du risk här vid, men nu har du faktiskt varit sjuk ganska länge och inte mått helt hundra. Så jag menar, det är väl nästan så att man nu när du är på bättringsvägen ändå önskar att det var just covid så att du blev av med det. Ja, det, så är det ju. Har man nu varit så här sjuk så vill man ju hemskt gärna att det ska ha varit covid så att man vet att man inte får det en gång till. Mm, annars var det helt enkelt bara en man cold igen, Ulf. Ja, då har det varit en riktigt man cold i sådana fall. För normalt fall så brukar det inte hålla i sig så länge. Nej. Som det här har gjort. Jag ska inte vara så hjärtlös. Jag är inte en människa utan empati. Min man brukar ju liksom tycka att du kan inte bara liksom lägga huvudet på sned och ha din rådjusögon och tycka synd om mig någon gång. Men jag är över den. Alltså, har du inte tagit den här Alvedon och Ipren innan du börjar klaga över att du har ont i huvudet och så vidare, då har du liksom inte ens försökt. Så jag tänker att jag tycker jättesynd om det. Och jag tycker framförallt, Ulf, att det är väldigt tråkigt att vi inte kan ses. Men det kanske vi kan snart, för du har ju faktiskt då inte fått tillträde till kommunhuset ännu. Nej, det har jag inte. Det är helt riktigt. Jag skulle ju egentligen varit där nu i måndags, men det blev ju inställt eftersom jag inte är feberfri. Mm. Ja, men såklart. Nej, för vi har ju slagit upp dörrarna för ganska många av våra medarbetare i alla fall att kunna inta nya kommunhuset och även få en glimt av stationshuset, eller hur? Mm. Och idag så öppnar ju kommunhuset även för allmänheten. Så att även den så att säga privatperson i Växjö nu som har ett ärende till kommunhuset ska ju nu vända sig till det nya kommunhuset. För nu är det gamla stängt. Ja, nu har vi bara ett kommunhus kan man väl ändå säga, och det är det nya. Ja. Så det här med, vi kommer inte ha nya gamla Ullevi, va? För där har man fortfarande igång i verksamheten på båda. Och det kommer vi inte ha, utan vi har bara på ett ställe och det är kommunhuset. Och det ligger numera vid stationen. Mm. I stationen. Stationen. På stationen, ja, faktiskt bokstavligen. Helt rätt. Ja. Det ligger på stationen, fast dock inte... den nuvarande stationen, för den nuvarande stationen är ju den provisoriska stationen och där ligger inte kommunhuset. Nej. Ja, men vi grottar inte in så det länge. Men i alla fall, dörrarna är uppslagna, det är dit du ska gå som kommuninvånare när du har dina ärenden. Varmt välkommen dit, säger jag. Ja, men det, jag ser faktiskt fram emot att få, när jag väl är tillfrisknare, få komma ner och få gå runt i de nya lokalerna på riktigt. Jag har ju varit där långt innan det blev färdigt, så jag har ju sett på ett ungefär hur det skulle bli, men det ska bli roligt att få komma dit i verkligheten också. Jag kan säga det till dig, Ulf, att du har något väldigt, väldigt härligt att få in. Njuta så småningom, för det har blivit så fint och det är verkligen en härlig plats. Så jag kommer verkligen se fram emot att till hösten sen när saker och ting normaliseras och stabiliseras i det nya normala, så hoppas jag verkligen på många och långa arbetsdagar på plats, för det är ett riktigt fint hus faktiskt. Och det är många nu då som jag vet har varit där och jobbat. Det är de som verkligen behöver vara där och jobba, får ju vara där och jobba. Vi övriga får ju faktiskt hålla oss hemma, även fortsättningsvis. Men de säger att det är en riktigt, riktigt bra arbetsplats att inta.
Men du, Anna, det är ett litet smolk i den glädjebägaren är ju ändå att, att kommunen nu då inte fick tillstånd att ha kameraövervakning i entrén. Mm. Nej, men det var väl en... Alltså, för det första så kan man ju irritera sig över hur otroligt lång tid detta tar att behandla. Vi öppnade upp som sagt idag och tanken var att det här skulle varit färdigt och klart redan liksom tidigare i höstas. Men så lätt går det inte när myndigheter ska besluta över saker och ting, utan det drar ut på tiden såklart. Så vi fick ju vårt besked i... jag tror det var i måndags att vi då inte fick tillåtelse att kameraövervaka själva entrén uppe då i kommunhuset. Och det här är ju ett litet moment 22 kan man ju säga. För anledningen till att vi gör detta är ju att vi ska skydda våra medarbetare såklart, som då i väldigt hög utsträckning faktiskt ibland jobbar i en ganska utsatt miljö. Där vi vet att både hot och hat gentemot kommunanställda, politiker och även liksom, ja, i samhället i stort att det ökar. Så då har vi sett detta som en viktig del i vårt säkerhetsarbete. Men framförallt handlar det om att förhindra och förebygga våld och brott. Och då har vi fått tillstånd såklart att ha kameraövervakning när kommunhuset är stängt och låst. Det vill säga mot inbrott och så vidare, då har vi all möjlighet att kameraövervaka. Men själva under dagtiden då, så att vi inte hamnar i situationer som hotfulla och så vidare mot vår personal framförallt, men även mot politiker, så hade vi ju då sett fram emot att kunna ha lite kameraövervakning i förebyggande syfte. Men det får vi inte, och det är ju ett litet moment 22 som sagt, för att det handlar helt enkelt om att vi kan inte få kameraövervakning för att det har inte varit tillräckligt många brott på den här platsen anmälda sedan tidigare. Och det är ju lite krux då, för detta är ju nybyggnation. Så vi har ju alltså inte haft någon verksamhet här, det har inte funnits ett hus här innan. Så det är ju liksom, att liksom bygga det på det blir lite svårt. Så då har vi försökt att väga samman brottsligheten då som har skett på stationen. Eller i samband med stationsbyggnaden, vilket är ju då generellt sett ganska högt oavsett var du än befinner dig i Sverige, så är det ju, är ju detta ett problemområde. Och sen så heter då brott som är begångna på kommunhuset. Och det är tack och lov inte jättemånga, så det är ju så. Men däremot på entrén vid Wilhelmspark som Arbets välfärd har haft, där har det varit en hel del hot och... skadegörelse och så vidare. Så där vi då tänker att man kan lägga ihop dem. Men då är det inte så enkelt att få ut den här statistiken heller. Men vi får se vart här det går. Vi har nu överklagat. Och jag hoppas innerligt att vi får tillstånd till detta. Givetvis är det ju ett utifrån integritetssynpunkt och givetvis ett vägval man får göra. Men i dagsläget tyvärr i vårt samhälle så känner jag mig... så illa tvungen att bara konstatera att det här behövs. Ja. Ja, det tror jag att de allra flesta människor begriper också. Då är det bara att hoppas att våra myndigheter också tar sitt förnuft till fånga här. Och inte basera det. För i sådana fall krävs det då att det sätts igång och görs en massa brott för att man överhuvudtaget ska få tag komma. Och det är ju dit vi inte vill komma överhuvudtaget. Nej. Det är en säker plats. Precis. Det är ju liksom, har man en kamera så vet man ju att det avskräcker ju en del faktiskt från att begå brott. Så att, Och sen kan man få bevis på att om man har betett sig och varit hotfull och så vidare, då får man också då, gör vi ju givetvis polisanmälan på allting, men jag menar, då har man också på print, på film vad man har gjort, och då är det ju lättare att leda dig bevis. Men vi får se som sagt, men oavsett vad, varmt välkommen till kommunhuset. Du Anna, vi har ju pratat, jag tror två tidigare poddar här om budgeten. Den är ju klar och framlagd. Ja. Både på KSAU och KS i tisdags. Ja. Och den finns nog publicerad på Blågrönas hemsida också, tror jag. Och jag tror att den ligger här i kommentarsfältet alldeles strax också för den delen. Brukar vara så nämligen. Det brukar vara så René jobbar.
Nej, men det arbetet färdigt. Det var en helt och hållet digital historia den här gången. Vi kunde ju då inte ses i blågröna, två från varje parti i vanlig ordning. Från de fem partierna har ju radat ihop den här. Och sen har vi haft en hel del avstämningar med ordförande, vice ordförande också då för att ha en god förankring. Men nu är vi klara och vi presenterade den för pressen och facket och ja, hela kommunkoncernen och fått den till del i tisdags. Så det var ju faktiskt väldigt skönt och väldigt bra och jag är väldigt, väldigt nöjd. Jag måste säga att jag blir alltid så imponerad över att, liksom, att vi kan samla ihop ett så bra resultat. Därför att ibland så tänker man så här att om en fem olika partier med fem viljor, det måste ju spreta så här. Det är liksom den första tanken när man tänker på våra fem partier. Men sen så lyckas ni sitta och ändå, trots att det då är digitalt, så har ni ändå lyckats sno ihop de där spretiga taggarna till en samlad budget som ändå är, alltså jag tycker den är klok och avpassad. Ja, välavvägd. Tack, det var ju det ett bra ord. Ja, men det är väl så. Det är så jag känner mig själv. Jag är väldigt välavvägd människa. Nej då. Nej, men jag tänker, nej men alltså, för det första då, Ulf, jag tror det är många som tänker som du, att hur fasen kan de få ihop de fem partierna, liksom, och säkert de andra tänjer i spetsen. Men alltså, helt ärligt, vi är ju ganska samspelta. Vi har för det första gjort detta ganska många gånger tillsammans förr. Vi har siktet inställt på ungefär samma saker. Sen är det alltid inte alltid vi tycker, alltså, vi har ju var och en till mans liksom, kanske en uppfattning om hur vi ska göra saker och ting. Men sammanvägt så måste jag säga att vi har väldigt mycket samsyn. Och det spretar inte alls så mycket som man kan tänka sig. Och det är klart att de allra mest tokiga idéerna från både moderater och miljöpartister och sådär, de skavs ju bort. Det gör det ju. Och så är det ju liksom i ett samarbete där man måste kompromissa. Men det är klart att vill man göra något bra tillsammans och man trivs tillsammans och man dessutom känner att man har fått utdelning och utrymme tillsammans ganska många år i rad, ja, men då är det inte heller så svårt att liksom göra lite avbön på vissa saker, för att man vet att helt enkelt, ja, men det där blir ändå rätt bra, och Gunnar Nordmarks idéer, de är inte så tokiga när det väl kommer till kritan och sådär, va. Så jag tycker att vi tillsammans har väldigt stor respekt för varandra, och det hjälps ju också verkligen mycket. Och sen så vill vi ju göra saker tillsammans. Det finns ju ett genuint intresse att tillsammans göra Växjö bättre, starkare och liksom mer hållbart. Och då är det klart att då drar man ju liksom automatik åt samma håll. Det är ju liksom svårare i sådana fall, kan jag tänka mig, med två oppositionspartier som Vänstern och Sossarna som gärna vill profilera sig var en och dessutom konkurrera om samma väljare. Där tror jag det är liksom lite tuffare och lite svårare ibland. Och sen så har man då inte heller rutin på att de facto samordna och samla flera partier, vilket vi i Moderaterna har och vilket då Liberalerna har och Centern har och KD har och Miljöpartiet också har nu. Då är man också lite mer ödmjuk. Är man van vid att mer liksom köra själva som Socialdemokraterna har gjort och styrt och ställt och varit liksom ganska knutna vid makten länge, centralt i sitt parti och sen så även då liksom i olika delar av Sverige, då tror jag också det är svårare att kompromissa, för då är man inte speciellt ödmjuk. Nej, det är nog en viktig början om man ska kunna samsas med andra. Det är att också liksom kunna bjuda på sig själv lite också. Nej, men sen hade vi har ju siktet inställt, om man ska prata lite om budgeten då, att detta blir nu då en trygg omstart efter pandemin. Vi vet inte riktigt hur de ekonomiska effekterna slår. Vi vet tyvärr sedan tidigare att Stefan Löfven helt och hållet har misslyckats med sin jobbpolitik. Han sa ju utvärdera mig på jobben. Ja, det har vi ju gjort, det har hela EU gjort, och det resulterar ju i då att vi har haft sämst utvecklingen när det gäller arbetslösheten, långtidsarbetslösheten i synnerhet av alla länder i Europa. Och att vi nu, vad låg vi på nu? Vi hade fjärde plats ifrån botten. För några veckor var vi ju då femte plats, men vi blev då omsprungna av Litauen, var det va? Så nu är det Grekland och det är Italien och det är Spanien.
som är sämre än oss. Så liksom på det stora hela taget, ett stort jobbfiasko ifrån regeringens sida med Socialdemokraterna i spetsen. Långtidsarbetslösheten är det största hotet mot välfärden i Sverige. Oavsett vad man än säger så är det helt klart jobben och utvecklingen på arbetsmarknaden som är det som liksom är ändå grunden för att vi ska ha några skattepengar att fördela överhuvudtaget. Så en hög arbetslöshet, oavsett vad Magdalena Andersson vill att vi ska mäta henne på, så är det liksom när många människor står utanför arbetsmarknaden och inte jobbar. Och då vet vi att utav de som har invandrat till Sverige så är det hälften av dem bara som är i egen försörjning. Den andra hälften är alltså inte i egen försörjning. Och långtidsarbetslösheten ökar. Och ungdomsarbetslösheten ökar. Då spelar det liksom ingen roll. Men då är det jobben som är det viktiga och arbetslinjen. Och då är det den politiken som vi måste lägga fast. Och den andra delen då, ja men det är ju otryggheten. I stort, alltså när rättsstaten sviker. Och där har vi ju liksom verkligen försökt att mana på både på lagändringar. Vi måste efterlikna Danmark mer och så vidare. Fler poliser och så vidare. Och där går det ju trögt. Kanske lite framåt men också trögt. Bara för där är ju trots allt så att där sitter ju Miljöpartiet i, eller i regeringen. Och motar ju också och motarbetar ju mycket av det, de förslagen som vi ändå kanske hade fått igenom. Hos Socialdemokraterna. Men då är otryggheten och långtidsarbetslösheten stora problemen. Och såg vi på den mätningen som Brå kom med igår, då blir man ju helt kallsvettig. Ja. Där är liksom, det är det, Sverige är det enda landet i EU tror jag, där skjutningarna och den grova kriminaliteten har ökat. Mm. Och det finns bara ett land numera som är sämre än oss, och det är Kroatien. Ja. Så när det gäller organiserad brottslighet och liksom skjutningar så finns det bara ett land i Sverige som, eller i Europa som är sämre än Sverige, och det är Kroatien, och det är Spanien, Italien och Grekland som är sämre när det gäller arbetslöshet. Ja. Så då blir man liksom lite så här, det har inte gått så bra, och då är osäkerhetsfaktorn för hur det ska gå framöver ganska stor. Då måste man ha en försiktig budget. Vi vet som sagt inte hur coronapandemins effekter slår gentemot våra olika nämnder och så vidare, förvaltningar. Och då behöver man snarare ha en buffert. Och det är det som ni har skaffat oss nu. En buffert för att se oförutsedda utgifter. Jag menar, Ulf, din nämnd går ju riktigt, riktigt bra just nu. Stort överskott och så vidare. Men vi vet ju då att det också beror på att 11% är det ungefär, va? Som för de äldre som inte längre då är intresserade av, eller det har gått ner behov. Eller vill säga, ja, berätta du istället. Bättre. Ja, ansökningarna till särskilt boende eller insatser i form av hemtjänst har minskat med ungefär 11% vardera. Och det innebär ju att det finns med ganska stor säkerhet ett antal personer i Växjö som är i behov av insatser från omsorgen men som har tackat nej på grund av coronapandemin. Och det vet ju inte vi när den backlashen kommer. Jag menar, nu har ni stort överskott i budgeten. Kommande år så är det ingen fara. Och för nästa år så ligger ju budgeten kvar. Så då har ni ju egentligen, då man säger, ni har egentligen 50 miljoner mer nu att bedriva verksamhet för. Både i år och nästa år ju. Och sen så dessutom, om det inte skulle räcka, ja men då har vi en buffert på 25 miljoner. Och det är som sagt, vi har ju gått bra hittills också, så skulle det bli mer pengar som behövs, ja men då behövs de pengarna, tänker jag. Och likaledes är det ju då inom förskola. Där ser vi ju nu då att antalet barn i förskolan minskar ju. Demografin har slagit lite fel, så det, man har för mycket pengar i förhållande, alltså missförstå mig rätt, man har för mycket pengar i förhållande till hur många barn man har fått. Man har fått kompensation för fler barn än vad man faktiskt har. Det ger ett stort överskott också i utbildningsförvaltningen på 30 miljoner. Men vi ser också trenden på precis på samma sätt att, som Ulf berättade nu om 11% färre som tar hjälp av hemtjänst och så vidare. Så är det ju också 0,7 timmar per barn färre timmar på förskolan. Så man kortar dagen med 0,7 timmar. Det är färre barn och de barnen som är där färre timmar. Och det tror jag kanske ändå är trendbart. För jag menar, de äldre, tänker jag, har ju inte blivit friskare.
Nej. Och de är inte med. De går inte för egen maskin med, det tror inte jag. Jag tror att behovet hos de äldre verkligen, verkligen finns. Och det kommer vi se så småningom sen tillbaka. Men däremot hemarbete tror jag kommer påverka tiderna på förskolan. För man behöver ju inte i samma utsättning. Nu behöver man lämna och hämta på förskolan. Men du behöver inte lämna, köra till jobbet, köra tillbaka till förskolan och sen hämta. Vilket gör att man liksom kanske faktiskt klarar sig på lite mindre tid de dagarna då du inte är på arbetet. Sen får vi se hur det blir nu framöver. Men min stalltips är ju ändå att folk kommer generellt sett kunna börja jobba hemifrån någon eller några dagar i veckan i högre utsträckning än vad man gjorde innan pandemin. Det har vi ju hört. Det är flera stora företag som redan så att säga har vidtagit åtgärder åt det hållet. Alltså det vill säga att man har stoppat stora lokalinvesteringar i kontorsytor och så vidare. Och man räknar med att sina medarbetare kommer att jobba mer hemifrån. Mm. Så det är nog en trend som är här för att stanna. Det tror jag nog vi kan vara rätt så säkra på. Sen exakt hur stora effekterna blir, det är ju jättesvårt att veta eftersom det här är, liksom, det är så mycket okända faktorer i det. Och jag menar, vi vet inte om det är just de som är småbarnsföräldrar som väljer att jobba hemifrån, utan man vill gärna komma iväg hemifrån. Jag kan, med egen erfarenhet, det var så skönt att komma till jobbet. Ja, men har man barn hemma så är det ju nästan en omöjlighet, skulle jag vilja säga. Det ser vi hos våra kollegor, utav våra politikerkompisar. Eller några vi har sagt till, liksom verkligen har tillträde till kommunhuset fastän att vi helst skulle vara hemma, så är det ju småbarnsföräldrar. För det vet ju alla att det går ju inte liksom att... Ja, men det är ju jättesvårt att... Det går ju inte att förklara för ett litet barn att nu sitter mamma här i Teams. Så nu får du vara lite tyst. Det går ju inte. Nej. Det klarar jag ju inte ens av att göra för hunden. Nej, så kan det faktiskt vara. Det händer ju här med att hundarna tycker att de ska ställa sig och skälla och sådär när man sitter mitt i ett möte. Får man mjuta? Ja, så är det ju. Hundarna alltså. Ja, precis. Man får tejpa om nosen eller något. Nej, men ja. Så summan kan det mumma, en väldigt liksom, en budget för en trygg omstart. Och med trygg omstart menar vi också då i framtiden. Det vill säga liksom att brassa på till exempel som Socialdemokraterna älskar att göra för att vara likeable och lova allt till alla. Mm. Så brukar de ju antingen underbudgetera eller så höjer de ju skatten. Och höjd skatt när långtidsarbetslösheten och arbetslösheten är som högst är det dummaste man kan göra. Alltså höjd skatt är alltid dumt, bara för att det slår mot de som har lägst inkomster, och det gör att möjligheten att försörja sig själv och stå på egna ben och göra vad man vill med sitt liv, de minskar alltid när man höjer skatten. Men det värsta är ju att det minskar möjligheterna allra, allra mest för de som har allra, allra minst. Så skattehöjningar i kommunala inkomstskatten är ju liksom, ja men det är jättedumt. Det är liksom verkligen slå mot dem som redan har det ganska tufft. Men sossarna älskar ju att höja skatten och de älskar att underbudgetera. Och när man underbudgeterar, ja men då lever man ju då på lånade pengar. Då är vi i lyxfällan ganska snabbt. För det är ju liksom de här pengarna som vi då brukar säga ha på banken, ja men de tar ju väldigt fort slut när man underbudgeterar då, som sossarna gjorde förra budgeten, 100 miljoner. Och när man läser nu vad sossarna skriver och vad Malin Laube, tror jag, försökte säga i debatten i radion, att hon tyckte att vi hade satsat för lite pengar, fast hon själv inte alls kunde svara på hur hon själv skulle finansiera sina stora satsningar, så låter det som att de kommer alltså både höja skatten och underbudgetera. Så det är ju, det är liksom ju verkligen, snacka om att bränna ljuset i båda ändarna. Ja, alltså det är ju riktigt, riktigt illa, skulle jag vilja påstå. För vad man då gör när vi ser att statsbidragen trappas ner framöver och vi är osäkra på hur skattekraften ser ut, vi är osäkra på hur långtidsarbetslösheten slår. Alltså alla de som är arbetslösa nu, som är i
i andra försörjningsstöd hamnar ju så småningom, om de inte kommer i arbete, hamnar ju på arbete, välfärd och i försörjningsstöden. Och det i sig är ju tragiskt, men det kostar ju också väldigt mycket pengar. Men i det läget liksom gå och brassa på, det innebär att det blir en enorm inbromsning längre fram med välfärden. För någon ska ju ändå betala för detta. Och det kanske blir liksom dina tjejer när de växer upp sen och du blir lite äldre, då är det kraftiga inbromsningar istället som gäller. Och det är ju det man verkligen, verkligen vill undvika. Utan vad man vill ha är ju trygghet, långsiktighet, hög kvalitet och istället jobba hela tiden på att skruva i systemet så att man får så mycket välfärd för skattebetalarnas pengar som möjligt. Mm. Och en annan viktig del som jag måste säga, jag är extremt imponerad över framförallt Oliver och våra tjänstepersoner kring, det är ju det här med att varje generation ska bära sina egna kostnader. Mm. Alltså den där, det är ju egentligen en väldigt gammal klassisk devis som har liksom fallit lite på skam under ganska många år i det kommunala Sverige. Därför att kommunerna har liksom kunnat komma undan sina ganska stora i många fall kostnader, pensionsskulder som man har dragit på sig. Och att kommuner då inte behöver göra avsättningar för pensionsskulder beror ju då på att man ju har skatteinstrumentet och man räknar då ifrån statens sida att kommunerna ska kunna, så att säga, istället för att då spara och faktiskt ta hand om sina pensioner, så räknar man helt enkelt med att, ja, men det ska man ta in från skattebetalarna. Och det är ju ett helt sinnessjukt sätt att konstruera pensionssystem på, därför att det är verkligen att äta upp framtidens pengar på något vis. Ja, men framförallt är det väl oerhört respektlöst gentemot skattebetalarnas pengar. Ja, verkligen. Att man inte behöver den säkerheten från kommunens sida, för det är ju bara att höja skatten om det går illa. Liksom. Mm. Nej. Så vad vi gör nu då, vad vi har liksom verkligen tagit ansvar för, som Ulf ändå är inne på här nu, det handlar helt enkelt om att försäkra upp den försäkringsbara delen av pensionsskulden. Så att de pengarna vi har på banken kan vi använda liksom i likviditeten och liksom backa den uppförsäkringen. Så att helt enkelt kapitaltjänstkostnaden för, vad heter det, hanteringen av pensionerna, eller säger man kapitaltjänst, skitsamma, ni förstår vad jag menar, kostnaden för att hantera pensionssystemet och den delen, det kommer vi minska. Och sen så förhoppningsvis då så ger det också en avkastning när man gör den här typen av försäkringskassa. Så istället för att ha pengarna på kistbotten, som man brukar säga när det gäller just kommunen och kommunens överskott till exempel, som ju är jättesvåra att röra eftersom vi har sådana regler kring de pengarna. Här blir det då att istället för att vi avsätter pengar som blir liggande, så arbetar det här kapitalet. Det vill säga att vi kommer att kunna tjäna pengar på de här undanlagda resurserna. Så att det tror jag kommer att revolutionera hur jag tror fler kommuner kommer att behöva titta på hur Växjö har gjort här. Det här är faktiskt, jag skulle säga, helt unikt. Det kan vara så att andra kommuner har kommit på liknande lösningar, men jag tror att den här lösningen är helt unik som Växjö har kommit på. Nej. Och jag tror att fler kommuner kommer att behöva kika på detta, därför att det finns inte framöver att kommunerna ska kunna börja plocka skattebetalarna så fort man behöver betala sina pensionsskulder. Nej, definitivt inte. Men framförallt så tänker jag också att detta kommer ju visa väldigt tydligt på vilka kommuner som har en välskött ekonomi med ordning och reda som har möjlighet att göra detta.
Och på de kommunerna då som är uppe över öronen skuldsatta och som inte har några pengar på den berömda kistbotten och som kan göra detta, som kan täcka den bronsskuld vi har, vilket vi då kan. Det visade vi ju inte minst med fullfinansieringsmodell och så vidare. Men ja, det återstår att se. Det här är komplicerad materia. Jag hoppas att fler av våra kära väljare och invånare blir lika imponerade som du, Ulf, över vad det är man har lyckats med att göra här. För jag tror att det kommer tjäna Växjöborna oerhört väl och skattebetalarna oerhört väl framöver. Så jag är väldigt nöjd och glad över att vi nu har gjort det. Jag är helt säker på att Socialdemokraterna inte har kommit på den här idén och tagit det här ansvaret. För de har ju då inga problem med att höja skatten i tid och otid för att finansiera sina vidlyftiga affärer. Absolut inte. Men ändå, budgeten, vad jag tycker är intressant nu, vi gjorde budget nu i höstas, ju, i och med att det var för sjukt och tog med tanke på pandemin, så då hade vi budgetfullmäktige i november, nu blir det budgetfullmäktige igen, samtidigt som vi då har 2021 års budget som fortfarande jobbar, men som då inte riktigt blev riktigt som vi hade tänkt oss med tanke på pandemin. Så jag känner ju liksom att just nu så jobbar vi ju jättemycket, det är ju massor med grejer som vi vill ha med i budget för 2022 som egentligen är grejer som vi faktiskt inte tog med bara för det är saker vi ska göra här och nu. För det kommer komma tillägg under hela året nu på saker och ting som vi identifierar som vi måste förbättra och förändra och som vi istället kan använda pengarna till när det de facto då inte gick, ja, det går inte att göra vissa saker helt enkelt. Och istället för att inte göra någonting alls så gör vi andra bra saker istället för pengarna helt enkelt. Så det blir ju liksom budget konstant hela tiden kan man säga. Ja. Och en sak som jag tycker är superkul nu det är ju liksom att besöksnäringen eller i alla fall hemmaturismen och så vidare har ökat rätt mycket. Så nu lägger vi ju en hel del pengar redan för innevarande år på våra vandringsleder, våra vindskydd. Vi kommer börja med att upprusta Evedal och sen är det en fortsättning liksom i budgeten. Man ser runt omkring i våra olika naturreservat och våra vandringsleder i hela kommunen så gör vi nu insatser för att det liksom ska vara ja, men riktigt, riktigt bra att komma och besöka Växjö, att liksom gästa här, turista här, men också för oss Växjöbo att liksom verkligen vistas i vår kommun och njuta av den. Så det är ju en hel del på den repertoaren istället som vi har ställt om och ändrat om och så vidare. Men som också är en fortsättning av den omstarten, inte minst gentemot föreningslivet och kulturlivet. För att det liksom ska kickstarta sen när saker och ting kan gå tillbaka till det nya normala. Så nej, jag är nöjd, jag är jätteglad och jag tycker att det blev riktigt, riktigt bra faktiskt. Ja, det kommer bli en intressant diskussion tror jag på budgetfullmäktige. Därför att det kommer att bli tufft för oppositionen att ha bättre alternativ än den här budgeten. Det är helt klart. Ja, men framförallt med en ansvarsfull finansiering. Det är det vi hela tiden kommer att utmäta dem på. Vi utvärderar Stefan Löfven på jobbet och på skjutningarna och vi utvärderar oppositionen här i Växjö på deras finansiering för den är allt annat än ansvarsfull. Ja, nej, det återstår att se hur de ska trixa ihop det. De har ju lite tid på sig. De har några dagar på att copy-pasta. Ja. Men du, Ulf, du hade nämnt igår, eller? Vi hade nämnt igår, ja. Det stämmer. Något nytt från omsorgsnämnden där? Ja, man kan säga så här. Alltså den viktigaste frågan vi egentligen tog igår, kan jag tycka, det är vi gjorde en satsning på våra medarbetare och på anhörigvårdare. Som vi har valt att göra just därför att vi vet att vi har en situation där vi kommer att gå med ett kraftigt överskott i det här året. Och då tänker vi att dels så ville vi ju uppmärksamma våra duktiga medarbetare självfallet och ge dem ett presentkort. Men vi tycker att det hade varit lite för lite att bara säga att
ja, men här får ni ett presentkort, tack för bra jobb. Vi vill ju faktiskt också att man ska få en möjlighet att få växa på sitt jobb. Det vill säga att få utvecklas i sitt arbete. Man kan, vi har då skickat med att vi ska göra olika utbildningsinsatser för våra medarbetare. Och också det här med social samvaro som ju kanske har kommit lite grann på efterkälken under pandemiperioden, så har vi också sagt att vi skickar ut pengar till våra enheter så att man kan hitta på sociala aktiviteter som stärker sammanhållningen på arbetsplatserna. I arbetsgruppen så att säga. Ja, precis. Mm. För vi har ju sett nu när vi... Man har ju påbörjat ett väldigt, väldigt bra arbete kring det här med kontinuitet som vi har pratat om några gånger tidigare. Kring det här med att man ska ju som omsorgstagare möta så få olika medarbetare som möjligt under en rullande tvåveckorsperiod. Och då har vi ju mätt det där. Med kontinuiteten är att de äldre ska då alltså möta så få utav vår personal som bara är möjligt, och det ska vara samma dessutom. Så det ska inte vara fem olika hela tiden, utan 10 utav samma hela tiden. Ja, så och där vi nådde ju inte riktigt. Vi hade ju satt upp ett delmål, eller vad man ska kalla det, på 14 under det här under förra året. Men vi nådde ju inte riktigt dit, så vi låg på 14,6. Är det 14 stycken i veckan då, eller? Då är det 14 olika personer som dyker upp på en tvåveckorsperiod. Två veckor, 14 stycken. Ja. Men det är många. Det är ganska många. Och då kan man säga så här att sen är det ju så, insatser sker ju många gånger, för det här är inte de personerna som bara har matdistribution eller som bara har en eller två insatser om dagen, utan det är de som har flera insatser. Och har man det från tidig morgon till sen kväll, så inser man ju att det kan inte vara en person. Nej. Som klarar det, därför att arbetstiden är inte sådan att det funkar. Och det funkar sällan med att ha två personer heller, så att det blir ju gärna några stycken när man ska göra de här typen av insatser. Men att det ska behöva ligga på runt 14 är ju absolut inte godtagbart, utan vi har satt nu från nämndens sida, och det kommer ju komma upp, tror jag, efter sommaren, men en målsättning på 11. Men bara för att göra det klart, men bara för att göra det lite tydligt för mig som inte riktigt är helt insatt. Men det kan vara en omsorgstagare som har upp till 6-8 gånger någon kommer hem till en varje dag. Inom loppet då kanske, då är det också hela 24 timmar om dygnet, eller är det några timmar då som är fria, eller? Nej, det kan ju vara insatser hela dygnet runt. Mm. Det kan ju vara, för jag menar, det finns ju personer som är oroliga och som till exempel har lätt för att ramla ur sängen eller ofta går i sömnen. Alltså, kan vara alla möjliga grejer, så att man har tillsyn på natten till exempel. Och även om man numera kan ha tillsyn via kameror på natten, så är det inte alltid det är tillämpligt, och det är inte alltid personen i fråga vill ha det heller, utan man känner sig kanske tryggare med att det kommer någon. Och då är det ju någon som ska vara där, och då är det ju både på natten och det är på kvällen och det är på morgonen, så att jag menar, det kan vara ganska många. Ja, det är 4 skift kan man ju säga. Ja. Eller 3 skift i alla fall. Mm. Nej, men då förstår jag. Och då är det klart att på en 14-dagars runda då, så är det klart att man kan inte jobba 14 dagar i sträck heller. Så det är inte helt. Men okej, men 10-11 är i alla fall rimligt att landa på. Ja, och då har vi redan sett att när man har börjat, man faktiskt har börjat jobba med det här, så är det inte så problematiskt att komma ner till de här första
12. Alltså man har redan idag nu passerat 13. Skulle jag för mig att det var 13. Vi fick dragningen igår. Jag tror att man ligger på runt 13. Och då har man precis bara börjat detta arbetet. Mm. Och det fick en redovisning från en enhet på Dalbo. De ligger runt 10 redan. Mm. Så... Och chefen berättar hur liksom att det handlar om att man är duktig som chef på att planera sin verksamhet. Att man har koll på vilken anställningsgrad som de som man har som jobbar. Så att man kan planera tiderna på ett bra sätt och sätta ihop grupper. För det är ju det som blir nödvändigt. Man måste jobba i mindre grupper med ett antal omsorgstagare så att det är färre personer som cirkulerar kring de omsorgstagarna. Mm. Men det låter ju ändå liksom bra, vi är på gång och så vidare. Vi har väl kanske inte precis börjat arbetet utan har jobbat med det ett tag, men att det ändå är på rull. Jag tror att väldigt många svenska kommuner kommer ha detta för ögonen nu, inte minst med tanke på att det var det som var ganska avgörande, eller som man då ändå har fällt som ett ganska stort avgörande för smittspridningen. Så det tycker jag ligger liksom i sakens natur att det här kommer nu på tapeten ordentligt framöver. Viktiga frågor, viktiga för de äldre inte minst. Alltså jag kan sätta mig in, man vill ju inte ha för många som springer hemma hos sig när man ändå är i en utsatt situation och i behov av stort mycket hjälp och stöd. Så det är bra, win-win tänker jag. Ja, men absolut, så är det ju. Och man är ju aldrig starkare än den svagaste länken, och därför gäller det ju att satsa nerifrån och upp lite grann, och det är därför vi tänker att vi gör den här satsningen på medarbetarna så att alla känner att det här är någonting bra, det här är någonting viktigt och alla vill vara med. Och sen i budget för 2022 så höjer vi friskvårdsbidraget från 1000 till 1500 och vidgar det lite mer. Och sen kommer vi satsa på en hel del mer arbetsplats förlagda liksom mer ingripanden för att öka arbetsmiljön eller förbättra arbetsmiljön också. Mm. Så jag tror att man kan säga att det är en stor satsning på personalen i det avseendet nu för mig. Ja, vi har ju, och det är ju jättebra att du säger det, för att vi har ju i hela kommunen påbörjat det här med lokalsamordningen på ett nytt och bättre sätt också. Och det gör ju att vi känner stor tillförsikt i och kan ta hjälp av den här funktionen i kommunen centralt för att förbättra våra lokaler. För det måste jag ändå säga att det var någonting som slog mig när jag kom in i omsorgen. Så var det just det här med att väldigt många... Man nöjde sig, men det liksom det var inte så många som klagade över att man hade dåliga lokaler, trots att man faktiskt hade ganska dåliga lokaler. Ja, man liksom, man hade omklädningar i garageutrymmen och liksom där det var någon som hade ställt in en byggfläkt för att man inte skulle frysa häcken av sig i princip. Och alltså det där är inte okej, utan vi har nu sakta men säkert faktiskt börjat beta av den där skulden som faktiskt finns när det gäller sådana lokalskulder så att säga. Och det känns jättebra tycker jag att vi kan göra det tillsammans i kommunen. Mm. Riktigt, riktigt bra. Ja, men annars både... Och man har haft en ganska tuff vecka ändå med budgetar och så vidare. Själv har jag även haft härliga kvällar där jag har hållit mycket föredrag och haft, vad heter det, förmånen att få prata både ledarskap inför folk och även tips och goda råd kring nominerings- och rekryteringsarbetet. För vi börjar ju närma oss nu ett valår. Ja, det är ju det närmar sig med stormsteg hela tiden. Ja. Roligt! Ja. Det blir skojigt. Det är sista sommarlovet nu, Ulf. Ja, så är det. Innan allvaret. Sista sommaren med semester, så kan man säga. Ja.
Nej då, det ska väl ändå gå. Men förra sommaren så var det inte så mycket semester, så jag tänkte faktiskt att i år kunde det vara kul att vara ledig. Mer, alltså jag var förra sommaren var jag inte ledig, tror jag inte, 3 dagar sammanhängande utan möte i stort sett. Nej. Så jag tänker i sommar så kanske jag ska ha lite mer sammanhängande ledighet utan möte. Vi får väl se hur det går. Jag brukar dra på mig massor med skit själv också. Så det ja, men det får vi väl ändå hoppas att det ska bli mer än 3 dagar i alla fall. Det... Men nominerings- och rekryteringstid är det i alla fall nu. Så jag hade förmånen att tala inför alla de då. Jag är ju själv ordförande då i nomineringskommittén inför regionlistan i Kronobergs län. Superspännande arbete. Jag har ju tidigare varit för riksdagslistan i några omgångar, så jag tycker att det här är kul. Så jag hade förmånen att tala inför de olika nominerings- och rekryteringskommittéerna nu och har skickat med lite medskick. Men jag tyckte att det var roligast när Gunnar då Stömmer inledde, för han ville ha lite medskick och utifrån hans perspektiv och från partisekreterare vad som nu då, vad han förväntade sig och så vidare, hur viktigt arbetet är. Och det börjar med att konstatera att det finns ett uppdrag jag alltid hållit mig väldigt långt borta, som jag aldrig någonsin skulle ta, för det är ju rena rama liksom dödsdansen mer eller mindre, och det är då att vara ordförande i nominerings- och rekryteringskommitté. Så jag undrar egentligen, vad fasen är det ni har gett in på? Eller vet ni vad ni har gett in på? Ja. För det är klart, man är inte alltid poppis. Nej. Nej, så är det ju. Ja. Så är det ju. Men man kan ju, och det här, om man ska liksom vara lite allvarlig här samtidigt, så är det ju faktiskt så att det här med nominering, det tar ju inte riktigt fram det bästa hos alla människor. Inte hos alla. Och sen del är det absolut värsta när man är. Ja. Nej. Ja, en del blir liksom verkligen klokrena och liksom de fattar liksom, nu är det fokus på det här och jag måste tala om vad jag är bra på. Men det finns ju de här konspirationsmänniskorna som gärna går igång och ska hitta, ja men om jag för fram dig i det här sammanhanget, kan väl du föra fram mig där liksom, och ja. Det där fiffel och båg, digel och spel under täcket. Det finns det gott om i samtliga partier, tror jag. Och så vill ni vara med och mygla i Moderaterna? Det är inget bra. Jag tänkte säga så här, vi har haft en fantastisk historia bakom oss nu i Kronobergs län. Ja, det får man verkligen säga. Alltså, vi har ju riktigt, riktigt bra sammanhållning och samarbete i Kronobergs län, och vi har inte haft mygel och fiffel och båg i någon hög utsträckning, i alla fall inte vad jag har känt av. Nej. Så jag menar, vi har ju fantastiskt bra läge. Däremot är det ju inte alla länsförbund som har det lika bra som vi, det ska man ju ändå säga. Men jag tror ju att jag tänker ta åt mig lite cred för detta själv. För mitt bästa råd till mina kollegor runt om i Sverige, jag pratade även för alla RSO och KSO om ledarskap igår på en konferens. Och mitt bästa råd är ju just att sopa aldrig problemen under mattan. Adressera dem direkt. Vänta inte heller, utan ta tag i dem på rätten. För det är ju alltid så att problem är ofta små i början, och sen så tar man dem där då och reda ut dem. Då ofta handlar det om att någon har upplevt någonting som inte kanske riktigt var menat, utan det grundar sig lite i missförstånd dessutom. Tar man det tidigt, adresserar det och talar om det, så är det ofta borta sen. Och likaledes är det ju med uppviglare, liksom, hur säger, men alltså folk som vill mygla, som liksom försöker liksom gagga ihop sig för att ta över makten och putta bort och kuppa och ha sig så här. Det är ju likadant där. Jag sa det, var tydlig. När alla ser det, säg det. Kalla en spade för en spade. Vi ser vad du gör för din. Vi uppskattar inte det, vi gillar inte det, vi kommer motarbeta dig. Så liksom, var jättetydlig med det. Och det tänker jag vara. Jag tänker vara supertydlig. Och jag hatar verkligen när man gaggar ihop sig och inte sätter laget före jaget, utan man nyttjar laget för att föra fram jaget, och sen så egentligen skiter man i liksom övriga. Och det ser vi på olika platser runt om i Sverige, och jag tänker verkligen
gå i bräschen för att motarbeta det i alla delar och aldrig släppa in i Kronobergs län. Nej, det låter bra. Det hör verkligen inte hemma i det här sammanhanget, för det är viktigt att behålla den här goda sammanhållningen, och att känslan måste ändå finnas där även för personer som kanske inte direkt aspirerar på topppositioner, så måste man ändå kunna lita på att det hanteras på ett så bra sätt så att man inte blir åsidosatt eller liksom sidsteppad eller liksom spelad åt sidan på grund av att det finns andra personer som har egna agendor. Men det är ju, men som sagt, alltså det, man ser inte mycket av det, och jag tycker att vi har blivit förskonade, så det gäller bara liksom slå ner hårt emot det liksom när det väl kommer. I övrigt annars är det liksom fantastiskt roligt. Nu tycker jag att du behöver mjuta lite på hundar. Nu beter ja. Det sig. Ja. Nej, men, det... nej, men alltså rent generellt annars är det inte väldigt roligt. Detta är ju tidpunkten då när man är ute och raggar. Jag är ju för det här liksom lite... Alltså jag värdesätter ju kompetens väldigt mycket. Men jag tänker att kompetens kan man ha på olika sätt. Och är man öppen och man har mycket idéer och man är liksom en samarbetsvillig person, så kan man ju mångt och mycket lära sig de olika politiska frågorna. Utan det handlar ju om liksom drivet framåt och viljan att förändra och förbättra hela tiden. Så jag är ju väldigt positiv till att liksom headhunta, till att liksom gå utanför kanske partiboxen för att hitta liksom kompetenta personer. Men framförallt att öppna upp partiet och göra det väldigt tydligt att vi är oerhört intresserade av att lyssna på dig. Vi vill veta vad du tycker och du är varmt välkommen att engagera dig. För det är liksom då man får den här nya energin in och drivet också för den delen. Man ser på gamla frågor ur ett lite nytt perspektiv också. Så jag tycker att det är en väldigt spännande period faktiskt. Så är det ju. Och jag menar ett parti eller en organisation som inte ser till att få in nytt blod på olika sätt dör ju sotdöden. Så är det ju. Så att man måste alltid hitta det här nya. Men det gäller ju att göra det med fingertoppkänsla. Det vill säga att man får se till att inte trampa en massa andra hudarna på tårna och liksom ändå vara lagspelare i det hela. Det är ju oerhört viktiga delar. Jag tycker att det ska bli i alla fall väldigt roligt och väldigt spännande att dra igång detta. Ja, verkligen. Och odla nya förmågor och säkra återväxten. Ja, det tror jag är väldigt viktigt. Alltså, många politiska partier, Moderaterna inget undantag, har ju under historisk tid har man ju alltid så att säga lutat sig mot att man har ett ungdomsförbund som ska liksom fylla på underifrån. Och så har man gamla stötar som sitter kvar tills man höll på sig nästan få trycka ut dem. Men så funkar det ju inte riktigt idag, utan folk kommer ju in ifrån från alla håll under hela tiden och under olika delar av livets skeenden. Så det man kan säga idag är ju att det är ju ingen brist på ungdomar förvisso. Det är ingen större brist på äldre och rutinerade moderater. Bristen vi har är ju på människor mitt i livet som kanske känner att det här med nej, men det här med politik, det har jag inte tid med, det orkar jag inte hålla på med. Det är den gruppen som är svårast att rekrytera med in i politiken. Och det som jag är mest orolig över, som ni också haft en diskussion kring tidigare, Ulf, det är ju liksom att jag är väldigt rädd för att det tuffa, hårda politiska klimatet nu med ökat hat och hot såklart, både i sociala medier och i IRL, i det verkliga livet, men också liksom att det är mycket tuffare och det är mycket hårdare, att det gör också att folk de facto inte vill engagera sig eller för den delen vill fortsätta att vara engagerade. Så det gäller ju verkligen liksom att bygga upp
en ordentlig bas och odla nya förmågor och liksom verkligen tillvarata de man har. Men framförallt också så måste man kroka arm mellan partierna kring hur vi faktiskt vill ha det framöver. För annars kommer vi liksom ha samma utgångspunkt allihopa. Att vi har jättesvårt att hitta folk och bara de mest hårdnackade liksom, typerna fixar att vara kvar överhuvudtaget. Och så vill vi ju definitivt inte ha det. Nej. Nej, och för det, alltså problemet med det, det blir ju att om det bara är de hårda typerna kvar, då är ju risken att det faktiskt spär på det hårda klimatet ytterligare istället för att tona ner och lugna ner det. Ja, nej, men jag oavsett vad, jag älskar ju valrörelser, jag älskar den här tiden, kanske inte när de sämsta egenskaperna kommer fram hos vissa, men liksom ändå när man går mot en valrörelse. Men det sagt så önskar jag inte att sommaren går fort, utan jag tänker att den kan tuffa på med fint och vackert väder och fågelkvitter. Och sen så vet du, har vi vi har dock också några veckor kvar med hårt arbete och klubba igenom budget och alla de mötena. Men som sagt, jag känner ändå liksom att nu går det mot ljusare tider. Och snart kanske till och med jag ska få en vaccinationsspruta, vem vet? Ja, det ligger nog på lut. Om inte jag blir struken, men det tror jag inte. Nej, men innan du får en spruta så vet jag att du ska imorgon hitta på något roligt på lunchen. Du ska käka lunch med Sam Hallam. Ja, bland annat. Det ska bli fantastiskt. Vi fick ju inte fira våra hjältar, våra likhetsgäster. Men, och det kan vi fortfarande inte göra. Det får vi avvakta och vänta med ytterligare lite till. Men däremot så får vi ändå möjlighet att imorgon då, jag och Thomas Kelis bland annat då, ska käka lunch med Sam och höra om eftersnacket, tänker jag lite. Efter spelet och vad som händer nu. Det är lite som efter en valrörelse, fast de gör det varje år. Och nu har de vunnit valet. Vad händer då i regeringsbildningsprocessen? För nu håller de på liksom att bilda ett nytt lag för nästa säsong. Och det där är jag lite spänd på att höra. Liksom, hur den känslan är när man liksom bara... Mm. När man säger hej då till alla andra. Det är vissa då som ska sluta och flytta till andra lag och så vidare. Hur den känslan är. Så jag vill ha lite mer inblick i det här arbetet med att vara världens... Kanske topp i alla fall 10 bästa tränarna i världen är här ju. Och tankarna framåt och hur det är liksom ett postvinst momentet. Jag tänker ju att de här ryktena som spreds ganska snabbt efter vinsten om att han var påtänkt som tränare i New York Rangers var ju en rätt häftig... Ska jag fråga honom det, eller? Ja, det tycker jag. Du ska kolla hur mycket sanning det var i de ryktena. Jag tror kanske inte att han kommer berätta det just för mig. Men man vet aldrig, jag kan ställa frågan. Ja. Nej, man vet ju inte om det är en hemlighet eller om det är en sanning eller om det är en tidningsanka. Jag lovar att återkomma nästa vecka med svar på frågan. Det ser vi verkligen fram emot. Något som vi hade sett fram emot men som inte blev av fick vi reda på idag. Det var ju Karl-Oskar-dagarna som blev inställda i år igen. Och och det är ju lite tråkigt. För det är det någonting man känner att man behöver efter det här långa, tråkiga... Så är det ju liksom fest och trevliga aktiviteter. Så... Men jag tänker på att det bara gäller att hålla ut och hålla i och hålla fast. Det går inte att planera inför detta för risken är att det händer läget lite för tidigt. För det gör det ju faktiskt. Utan jag tänker liksom att då får vi bjuda på något annat. Jag vet att inte minst då Jon Malmqvist, Kristdemokraterna, ordförande i Kulturfiten, han suger där på en riktigt bra karamell som han planerar. Som blir lite, tror jag, i samma stil. Kanske inte riktigt lika lång utsträckt, men ändå ett tack till Växjöborna för det gångna tuffa året tuffa tiden som vi lägger bakom oss. Så vi får se vad det blir för leverans på det, men jag håller
Han har ju utlovat något riktigt, riktigt bra, så vi får se. Ja, det kan vi, det måste vi också följa upp givetvis och se hur det går med det. Mm. Ska vi sätta punkt där, tycker du? Ja, det känns som att vi har täckt de viktigaste punkterna i alla fall idag. Så nu får jag ska krypa ner under täcket några dagar till och försöka kurera mig. Jag tyckte att vi ska krypa ner under täcket och börja mygla nu för att kuppa in någonstans. Men det var inte det jag tänkte. Nej, det var inte riktigt det jag tänkte. Då blir det, nu kommer också flashen här, sittande publik på 50 personer tillåts inomhus och upp till 500 utomhus. Men det räcker ju inte för 100 000 på kaloskadagarna, så det låter väl som en bra del. Men nu får vi samla 50 sittande inomhus i alla fall, så får vi se vad det är. Ja, det förbättrar väl läget för en del kulturevenemang skulle man kunna tänka sig. Ja, så att, det är väl bra. Mm. Men du, Ulf, krya på dig. Det ska jag verkligen. Så ses och hörs vi förhoppningsvis snart. Det gör vi alldeles säkert. Och tack så mycket, René, för att du skötte sparkarna även idag. Mm. Med bravur, som vanligt. Som vanligt. Och tack till er andra för att ni tittar och lyssnar. Ha det gott! Hej!